Tjena Jan! Tjena! Hej! Läget? Det är bra, det är bra. Vad fint! Ja. Du skrämde mig där innan nyheterna. Ja, såg du inte mig? Nej, jag visste inte vad du... Jag dök upp där. Ja, du bara ploppade fram där. Som en egen jackpot på något sätt. Ja, precis. Du, Jan, det är första gången som jag har med dig i programmet. Mm. Men du har ju varit gäst i Bingolotto många gånger. Ja, jag vet inte hur många gånger jag har varit med riktigt. Nej, vi ska ta reda på det. Ja. Men först innan dess så tänker jag så här att jag ska intervjua dig på ett sätt som jag hoppas inte de andra tidigare programledarna har gjort. Okay. Så jag kommer säga ett påstående, ja, som om du säger det, mm, men du får fylla i. Okej. Okay. Ja. Något som jag har otroligt svårt för att sluta äta, det är... Kexchoklad. Kexchoklad, okej. Okay. Jag skulle aldrig sjunga mer om jag fick... Det går inte. 20 miljoner. 20 miljoner? Ja. Det har ändå ett pris liksom. Ja, då kan jag lägga av. Alltså jäkla bra. Om jag skulle byta min hit, Se på mig, med någon annans hitlåt, så skulle det vara... Yesterday. Ja, för det där var smart. Ja, det kommer aldrig hända heller. Nej, det var smart, mycket smart. Okej, jag är ju trummis också och min favorittrumma i setet är... Nej, det måste vara i mitten sitter virveltrumman. Där virveln? Ja, virveln. Mikko, kan du ge en virvel? Är det en virvel, Mikko? Ja, det är det. Det är det. Skit i den då. Viss virvel, ja. Du, om jag inte hade envisats med att ha skinnjacka på mig för alltid nästan... Oj, där rök halva garderoben. Så hade jag klätt i... Jeansjacka, jag vet inte någonting. Okej, okay. Jag är inte så bra på att dansa. Och min värsta dans är... Alla danser. Alla danser. Igen då. Har vi lite diskomusik? Ja. Har vi lite disco? Här kommer den. Ja, det är bra detta. Jan Johansen ger discodansen ett namn. Där är färdigt. Ja. Sista nu. Tack, husbandet. Det var lite pang på där. Sista nu. Om jag skulle påa treans bingo i kamera 3 så skulle jag säga exakt så här. Göteborg, Sverige, här kommer treans bingo!